Välkommen till min ateljé. Ibland kan man ju råka ut för att akvareller blir lite knöliga. Som den här till exempel. Den har lite tårar. Och det beror ofta på att man har... Ibland händer att man använder för mycket vatten när man målar. Och när det då torkar blir det knöligt. Och de här finns ju många knep på hur man kan få de här planerna. Jag visar hur jag brukar göra. Jag tycker det är ett väldigt enkelt sätt. Man behöver en liten blomspruta. Tejp. Tesa är väldigt bra. Och man behöver en bård. Och den här bården är lite böjd. Det gör ingenting. Jag kan använda den här sidan som är lite böjd åt det här hållet, så ska det funka. Det första man måste göra då är att man tar en blomspruta. Och går någon annanstans. För jag vill inte ha något vatten här. Jag vill inte ha vatten på den här sidan. Så därför går jag på ett annat ställe och ska använda blomsprutan. Här är vi nu. Golvet är rent. Jag har min blomspruta. Jag har min knöliga akvarell här. Då tar jag och vänder den upp och ner. Och som sagt var det viktigt att golvet är rent. Sen tar jag och duschar och lägger... Jag försöker göra ett så jämnt lager som möjligt över den här med vatten. Så, då ska den där få ligga där i 10 minuter. Det är viktigt att den ligger plant också så man inte har någon lutning, utan det ska vara platt. Så, nu har jag hämtat den fuktade akvarellen här. Den är torr på den här sidan fortfarande, och det är viktigt att man inte blöter för mycket. Att den får inte vara blöt här, utan här ska det vara torrt. Den här ska vara fukt. Och det här är bomull, 300 gram. Och det är väldigt starkt. Man kan, om man till och med slita lite grann så här så att pappret blir större. För det man gör när man fuktar det så här, det är att man... Det sväller lite grann helt enkelt av vattnet, och nu har jag ett jämn fuktning över pappret. Och det gör att när den torkar och jag spänner fast med tejp så kommer det bli bra. När man målar så finns det ju risk att man använder kanske för mycket vatten på vissa ställen, så lite mindre vatten på andra ställen, och då torkar pappret lite olika helt enkelt. Då blir det knöligt. Så nu ska vi tejpa fast det på den här båden. Lägger ner det, se till att det är plant. Ta fram min tejp och lägger en tejpbit precis över där tejpen satt förut. Och det kan jag säga att det här kommer att gå lika bra med de stora akvareller. Jag gör samma sak med akvareller som är 1,5 meter gånger 1 meter. Spänner jag upp på det här sättet också för att få dem plana. Sen är det viktigt på tejpen att sitta ordentligt. Sen över. Viktigt att tejpen når förbi alla hörn här också. Den måste sitta jämnt över hela sidan. Och nu kommer det viktigaste. Det gäller att trycka till här med nageln här. Ordentligt. Både på borden och på tejpen som sitter på akvarellen. I mitt fall har jag lagt den kanske centimeter i. Men om man har mera utrymme kan man gärna ta 50-50. Alltså hälften av tejpen utanför, hälften tejpen på akvarellen. Man trycker till ordentligt. Många gånger med nageln drar man till så att den verkligen får fäste. För när pappret torkar är det väldigt kraftigt. Det krymper med väldigt kraft och rätten sliter loss sig från tejpen. Så, där har vi den uppspända fuktiga akvarellen. Fortfarande lite knöligt här, men ni ska se vad som händer när den torkar. Det jag ska göra nu är att jag lägger den i solen för att torka. Det är viktigt att den ligger ner, att det är klart, att inte lutar den på något sätt. Och använd inte hårtork, för det är risk att hårtorken, att ni värmer för mycket på vissa ställen för snabbt. Och då torkar den snabbare. Utan jämnt solsken eller i ett rum där den ligger plant och stilla, och så att den får torka på lika mycket över hela ytan samtidigt. Nu får vi vänta till det är torrt. Och det kan ta en stund, kanske över natten. Ja, nu har de legat en timme i solen här legat. Eller om ni har kanske haft den över natten i
i legat plant. Så ska vi se, där ser det väldigt plant och fint ut. Nu kan jag ta bort tejpen. Sådär, där har vi vår plana akvarell nu. Den är väldigt platt och fin. Färdig för att lämna till inramning. Lycka till med det här!